Alltså skrev komikern och skådespelaren Bianca Kronlöf tre brev där hon riktade skarp kritik mot komikerbranschens sexistiska jargong. Och när medieförfrågningarna därefter haglade in så var det länge tyst från Bianca. Hon behövde samla sina tankar och resultatet, det blev debutboken Brev till mannen. En samling brev riktad till män och samtidigt en inbjudan till det feministiska samtalet. Varmt välkommen Bianca. Hej, tack. Hej. Hur har det här året varit för dig? Ganska konstigt va? Ja, men det har varit ett jättekonstigt år. Åh gud, jag är så himla nervös. Men det får man, jag förstår det. Det är många som har suttit hemma i mysbrallor och liksom samlat tankar och kraft. Ja, det är så konstigt också att se. Gud, jag är så himla nervös. Och jag försöker att inte tänka i så här termer av bra och dåligt nu. Trots att det är typ helt jävla omöjligt. Utan att tänka att det här liksom har varit nödvändigt för mig. Och shit, vad sjukt det här blev. Nej, jag tycker, vet du vad Bianca, jag har läst din bok och jag förstår att du reagerar så starkt som du gör. För det här betyder enormt mycket. Och det var väl det också som gjorde att du tackade nej till just den här typen av förfrågningar i början. För du kände att du behövde backa hem lite. Varför? Ja, nu ser jag någon som står i kulissen med lite papper. Ja, det tror man får papper, självklart. Tack. Varsågod. Vi tar det från där, eller hur? Ja. Varför reagerar du så starkt? Nej, men det är, för mig är ju det här väldigt viktigt. Och jag har verkligen försökt att vara ärlig i... jag tycker att man behöver läka och att vi tillsammans behöver läka. Och om man ska adressera ett sår, då kan man inte bara säga så här... Nej, men vi behöver läka. Utan man behöver säga så här, här finns det ett sår. Så att jag har försökt vara liksom ärlig med mig själv, vad jag tycker och tänker, vad jag tycker är svårt. Saker jag har varit med om och inte backa för det. Och då är det som att man känner sig också lite naken nu. Och att jag är så här, jag är darrig och jag är också glad att den kommer ut. Men jag vill ju att folk ska läsa den, annars hade jag inte skrivit den. Men att det är också som att man är så här, fuck, hur ska du... Alltså, så det är väldigt dubbelt just nu. Det är en samling brev till olika typer av män kan man säga, ja. Där du riktar dig direkt till dem. Och jag vet att du skrev boken när du satt och ammade din dotter. Ja. Och där bara forsade orden, eller hur? En del mer svåra att skriva än andra. Ja, men precis. Den här boken har ju liksom gjorts på någon slags rekordfart kan man säga. Jag har skrivit den på 2 månader och 2 veckor. Där jag, som du sa, efter de här breven på Instagram så liksom, det var som att min telefon exploderade, media hörde av sig. Men när jag började titta på vad de ville prata om så var det liksom bara struktur, eller liksom, det handlade inte om struktur utan det var bara på individnivå. Och framförallt kring andra kändisar, så här, vad har den sagt, har den gjort någonting? Varför har det varit så tyst bland kvinnliga komiker? Så då blev jag nästan så här, men okej, shit, ni vill alltså att jag ska lämna ut mina kvinnliga medarbetare och snacka skit om killarna. Och det är inte jag så intresserad av. Så mer individstyrd där? Du såg ett mönster här, det var större men precis. Än så. Och så blev jag så här, men vi måste prata om strukturen, men också på ett konstruktivt sätt. För att det finns ju en fördom att det är så här, men ni vill vända männen mot kvinnorna. Så bara, nej, det handlar inte egentligen om män mot kvinnor. Det handlar inte egentligen ens om manligt mot kvinnligt. Utan det är så här, vilka reagerar på våldet och vilka gör det inte? För att egentligen är det ju så att de flesta män, när man räknar upp dem, liksom, den feministiska kampen och vad den har gjort, så är de flesta män tacksamma för det. Och skriver också under på, man tycker att sexism är skit, man tycker att patriarkala strukturer är fel för kvinnor och jättejobbiga för sig själv. Men av någon anledning så är man liksom väldigt rädd för det feministiska samtalet. Så att när jag gjorde de här Instagram-filmerna till exempel, så var det många killar som hörde av sig och var så här, shit vad bra, och jag gillar det här, du. Men sen när jag tittade på deras sociala medier så var det liksom helt tyst. Och 5 veckor senare så hände det här fruktansvärda att det var 5 kvinnor som hade blivit mördade liksom, under en väldigt kort tid. Ja. Och då var det också helt tyst. Så jag blev så här, vad är det som gör att män inte vågar ta avstånd,
inte ens ge beröm, utan att man är tyst. Och den tystnaden är ju faktiskt livsfarlig, för att jämställdhetsarbetet, vi är helt och hållet beroende av att män vågar ge sig in. För att män med dålig kvinnosyn, de kommer inte lyssna på mig. Så på ett sätt att så här, jag ens har skrivit en bok som heter så här, brev till mannen. Hej, den här är till dig. Jag vill prata med dig. Män med dålig kvinnosyn kommer inte läsa den här boken. De kommer sitta nu på morgonen och titta på det här programmet och bara tänka så här, ah, en till bitterfitta. Så därför så behövs männen som inte slåss. Som tycker att förskola och abort är viktigt. Som tycker att patriarkala strukturer är jobbiga mot dem själv. Men det räcker inte att vara mannen som är så här, men jag har inte slagit någon. Man bara, bra! Det är därför du också måste säga någonting. Vad tror du anledningen till då att de inte vågar kommentera offentligt? Alltså de som håller med. Alltså det är ju ett väldigt hårt debattklimat. Alltså jag är själv, jag tänker att det är därför innan ens du hinner säga den första eller frågan börjar grina liksom. För att man är nervös från alla håll och kanter. Och alltså det är ganska ofta som folk vill att jag ska så här, recensera andra framförallt kvinnliga feministers feminism. Och jag är så jävla ointresserad av det. För att det är liksom inte hur andra kvinnor är feminister som är problemet, utan det är patriarkatet som är problemet. Och det är ditåt vi måste liksom rikta energin. Och framförallt nu när vi har så starka värdekonservativa krafter. Alltså vi har politiker i Sverige som tycker att det som händer i Ungern och Polen är så här beundransvärt och vi ska åka dit på studiebesök. Och som kvinna, det finns liksom ingenting som är positivt med att åka bakåt i tiden. Alltså, och att den värdekonservativa rörelsen håller ju handen med väldigt aggressiva krafter. Som liksom när det blir för aggressivt, då släpper man handen och är så här, nej, nej, vi har inget med dem där att göra. Och därför så tänker jag att det är läskigt att uttala sig om. Och därför blir det liksom lättare att man nästan blir så här navelskådande, att man bara kritiserar andra feminister. Och jag fattar det. Becka, jag tolkade dina tårar mest som frustration faktiskt. Inte oro för det hårda klimatet. För så har det varit länge. Utan det är mer att kvinnor och flickor dör hela tiden. Ja, och det är ju som man... Att jag blir så här, jag vet liksom typ inte ens här vad ska man göra åt det här? Och det här har pågått så länge och det är på så många olika nivåer. Vi har liksom det absolut det är liksom en triangel. Där man kan se så här, okej, det absolut sjukaste, vad händer i Afghanistan just nu? Det tycker alla är så här, det här är sjukt. Sen så har vi Ungern, vi har Polen, sen har vi har våldet längst ner. Men allting här under, det är ju liksom, det är kommentarerna. Det är vem tar ansvar för vad. Men det är också tystnaden. För att våldet som är högst upp, de männen är beroende av att alla tysta män ska låta de här kommentarerna gå. Och också ha en känsla av så här, ja, men du säger ju bara det där för att du vill ligga. Eller du säger ju bara det där för att din stränga tjej håller dig i koppel. Och då har man också en syn på de feministiska männen och de männen som försöker. Att de är så här viljelösa, svaga eller att de låtsas. Mm. Vad vill du säga till de männen som du någonstans förstår inte kommer läsa din bok, men som du skulle vilja nå? Alltså... jag tror inte att jag ens kan tilltala dem. Och det gör mig extremt ledsen att säga det. Och därför är det ännu viktigare att de männen som är så här, men jag har aldrig slagit någon. Det är man så här, men det tar jag för givet. De flesta män är toppen. Men de kvinnorna som faktiskt blir slagna, de är beroende av att du reagerar. För att de våldsamma männen, de lyssnar bara på andra män. De lyssnar inte på mig, de lyssnar inte på dig. Och det är extremt förnedrande. Alltså det är så förnedrande att sitta här och säga det. Så här, det här är ett försök till att öppna upp för ett samtal. Och jag hoppas att den ska leda till samtal. Jag hoppas att män ska våga uttala sig. För att det är så här, det finns ingenting att vara rädd för
i det här samtalet. Det är väldigt viktigt, men det finns ingenting att vara rädd för. Och jag längtar efter männen i samtalet. De är varmt välkomna att ta del av det samalet. Ja. Med öppna armar. Ja. Bianca, tack snälla för det här att du blev kom till morgon för mig. Morgon. Brev till mannen alltså finns ute nu av Bianca Kronlöf.